God morgon. God morgon. Hej, kojar. Gud, jag är sönderbränd. Från topp till tå. Alltså, jag har så ont i natt när jag skulle sova. Så att, ja. Men det svider på hela jävla kroppen. Och... fan, varför ska jag bränna mig? Det är inte så mycket man kan ändra nu. Det är mer att jag får ligga i skuggan idag. Nu är det dags för frukost, sen är det dags för Resort Island. Din. Ja, din tallrik var finare. Ja, du vet. I know. Nu är vi här på Kani, eller vad heter, jag vet inte ens vad ön heter, men vi ska vara här hela dagen, ha all inclusive, vi har pool, nice. Nu blir det en alkoholfri drink för att det är väldigt tidigt på morgonen, så att, men sen kanske blir någon alkoholdrink efter lunch. Ja. Så nu ska vi beställa en mocktail, en alkoholfri drink. Kolla, Absolut Vodka, Sweden. Skåla. Ja, men skål gummelig gumgum. Yes. Jag hittade The Picture. Wow. Vart är vi på väg nu då, Felicia? Vi ska gå och kolla om det finns tid för massage. Mm. Och vad det kostar i så fall. Fy fan vad härligt alltså. Då ska vi ta oss en massage. Åh, oh, min rygg behöver det. Alltså, mitt liv behöver det. Ja. Mitt liv med. Nåda mig. Ja. Okej, nåda mig. Sen har veganskt någonting. Och du har allt. Vitt vin och Sprite, ni som vet, ni vet. Jag beställer allt det där när jag är hemma. Eller när jag går till någon bar eller någonting. Skål! Felicia! Hej! Hej! Har du frågan? Frågan! Han bara står där! Hallå, ja, den är lite sny. Men det är, ja, det är snett. Allt är snett i mitt liv. Kolla bara på dina bilder. Så ser dina bröst. Jag bara... Allt är snett, kolla bara på dina bröst. Japp. Du har fått jättefin färg här. Jo, men du visar jättebra. Jag är seriös! Du har fått jättefin, så du har jättefin färg här. Ja. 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 Jag gillar att jag är den som har filmat din kamera. Japp. Hi. How are you? How are you? Hello, how are you? Jag ska kolla på lilla fågeln.
han gör med sin, vad gör han med sin mun? Kolla. Gå inte på nära, den kan attackera dig. Hello. Nej. Kolla, du skrämde iväg. Sluta. Kommer klumpen dunda på. Så här gör de alla killar. Vad hemskt. Fia. Du är taskig. Nu är det dags att åka hem. Jag har precis stått i vattnet och tagit bilder på en gunga där borta. Jag kände att det var värt det. Det är inte ofta man kommer hit liksom. Jag skulle göra med annars. Det var så värt det. Nu ska vi ta vår båt hem till Defushi. Till vår lilla ö där vi inte får dricka och sånt. Okej. Ja. Alla vill kolla på Belises rumpa. På Defushi får man inte dricka alkohol. Så det är vad vi har fått göra idag. På den här resorten. Nej, jag drack typ 3 klunkar. Alltså det är sjukt, jag längtar så här hela tiden. Åh, vi ska dricka. Och så bara när man väl får det, man bara, nej. Men det är så varmt, man suger på en cola typ. Och liksom, ja, nu ska jag sluta babbla. Nu ska vi ta båten hem. Så typ. Nej. Vad ska vi göra nu? Vi ska gå och boka massage. Och sen ska vi göra sola. För det här vädret, alltså. Nej men alltså. Ja men alltså. Alltså. Ska vi visa när jag gillar? Ja. Nu ska fällan, Julia. Kör! Vänta. Kör nu! Fällan och Jossan. Är ni med? Oj, hon är redan trött. Han blir hög som baby shark skit. Fan. Let's go. Så trötta. Ja. Hej. Hej. Jag ser ut som en tumör. Du är jättesöt. Vi har bara sprungit. Åh, fy fan. Jag vet inte vad som flög i oss. Men vi... Nej, vi har superkraft. Ja. Men det är skönt nu efterhand i alla fall. Man är så här skönt slut i kroppen. Så bara... Ja, man känner sig så här jävligt hotig. Ja, verkligen. Så att vi är väldigt nöjda. Och nu ska vi väl... Blippa på bilder, redigera bilder, kanske kolla på någon tv. Eller tv, jag vet inte vad vi tror. Ja, någonting. Så, tack för idag, slut för idag. Puss, hej. Puss, hej. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you. Just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. Around like nighttime rumors, we were in too deep. And you want
God morgon. När vi vaknade. Amazing. Det är fint väder idag och det är sista dagen. Wow. Nu är det dags för Frulle. Imorgon ska vi åka till Malmö. Så här ser maten ut. Ja, det är så gott. Hej vloggen. Hej vloggen, interception vlog. Yeah. Pannkakor med Nutella, äpplen, ägg, kaffe, mousse. Felicia. Felicia, där är hon. Godaste av dem alla. Och fint väder. Hur nice. Det blev vegetariska sand. Jag tror det där är en få bakpotatis. Sallad, bröd och kola. Oj, oj, oj. Lyxkväll. Lyx. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. Ja, nu ska vi lämna. Nu ska vi lämna det här. Oj. Nu ska vi till Malmö. Huvudstaden. Och sova där en natt innan vi åker hem imorgon. Så att, ja, nu ska vi ta båten till Malmö. Huvudstaden. Hej, vart är vi? Vi har fått ett nytt rum, vi är på Malmö. Vad heter han? Vi har fått ett väldigt trevligt hotellrum. Ja. Fräscht som tusan. Verkligen. Fint valrum. Ja, då. Ja, mycket plats. Ja. Oj. Liksom nice. Ja. Ja, så här ska vi sova på sista natt. Och det ligger precis i stranden så att vi hinner sola imorgon. Om det är sol. Och förhoppningsvis är det en bikinistrand. Ja. Hoppas det blir lite jobbigt. Ja, det blir lite jobbigt. Sen har vi lite snacks. Jättemycket snacks. Jag med. Vart är dina? Här. Kolla här, jag har köpt. Det är lite mer. Ja. Mandlar. Mandlar. Ostchips. Ja. Pringles. Pringles. Och jordnötskakor. De här, ja nej det var inte dem. Jag tror du visade dem. Nej, det är chipsen, de är där, ja. Ännu mer. Even more. Så att, och sen ska vi köpa lite dricka och så. Ja. Ja. Tyvärr inte fortfarande ingen alkohol, men det är två dagar kvar så vi är hemma. Det är två dagar. Håll ut! Kämpa! Vi har vatten. Vi har vatten. Vi har druckit alldeles för glad idag. Ja. Så nu kör vi en liten skål. Skål! Skål! Hejdå! Hejdå! Fan, det blåser lite här. Men nu har jag och denna donna fotograferat. Ja, då. Ja, då. Vi får se hur resultatet blir. Det återstår att se för att det är ganska mörkt. Så att vi har inte typ sett någonting. Men nu ska vi gå in och käka middag. Klockan är 8:30. Och sen blir det väl bara chilla på hotellrummet. Vi är fett partysugna, men det finns ingen alkohol här på Maldiverna eftersom det är muslims. Och man kan bli straffad om man dricker alkohol, så det är ju inte ens att tänka på. Men vi är så partysugna, man vill bara ut och partaja här sista kvällen liksom. Men nu ska vi gå in och snacka i alla fall och se vad de har att erbjuda. Idag så shoppade jag lite på en affär i Malmö, huvudstaden. Jag köpte denna tandkräm, jag hoppas att det är något liknande Felicia.
hon har en liknande tandkräm. Ja, jag tyckte faktiskt att den hjälpte. Så jag hoppas att det här ska vara någon... Fuck, den såg inte likadan ut. Ja. Vi hoppas att den här kan göra någon skillnad. Lite ansiktsmasker. Den här ska jag testa ikväll. Det är aloe vera, så perfekt när man har bränt sig och sånt. De här ska jag ge till min lilla syster, tänkte jag. Lite olika, jag älskar ju sånt här. Den här verkar ju cool. Den ska man ha innan man ska sminka sig. Så sitter sminket tydligen bättre. Kul. Sen har vi det här, bikini razors. Alltså det är så här små rakhyvlar för underlivet. Eller ja, bikinilinjen. De ser lite coola ut, så vi ska prova dem också. Så det var shoppingen för idag. Woohoo. Woohoo. Sista dagen. Och vi har beställt in en lemonad, pink lemon. Väldigt gott. Tonfisksallad har jag med papaya. Ska vi? Intressant. Kolla, hårt ska jag lämna. Det här är nya modet. Sexy. Spyr på mig själv. Polisvis. Sexy girl. Mm. I like. Jo, kolla på mig. Kolla på mig då. Hallå på er några veckor senare. Jag vet, jag är lite efter nu, men det är för att jag inte hunnit redigera vloggarna förrän nu. Jag vill bara tacka Adventure och världens bästa Felicia som jag kommit så himla nära. Vi hade så himla kul under den här resan tillsammans och wow, vilken fantastisk tjej Felicia är. Och ja, jag blir alldeles varm. Låter som jag är kär, men nej, det är inte så jag menar. Men jag är så himla glad som har hittat en ny vän. Vi har väl alltid haft kontakt och liksom stött på varandra i olika sammanhang. Jag tror vi har följt varandra alltså sen typ innan vi började med sociala medier, så vi har alltid vetat typ vilka varandra är. Men vi har ju liksom aldrig umgått så här intensivt och lärt känna varandra verkligen på djupet och se alla våra sidor och liksom ja, allting. Så vi har så himla kul samman. Och sen ett stort tack till Adventure som gjorde detta möjligt, till världens bästa resa. Jag kan varmt rekommendera er som funderar på att åka iväg på en resa, kanske vill utmana sig och åka själv, men man är ju inte själv eftersom man är en grupp som umgås tillsammans. Vi bodde med danskar och norskar och vi hade så himla kul tillsammans allihopa och man lär känna varandra verkligen på ett mysigt sätt, eftersom man bor liksom i samma hus och liksom allt det här. Så nej, verkligen. Och jag har fått en hel del frågor till exempel om Adventure och sånt, så det kan ni ställa er nedanför om ni vill ha några om ni vill ha svar på några funderingar eller så. För att jag kan verkligen varmt rekommendera er i alla fall att åka iväg med Adventure. Vi har haft en sån fantastisk resa och fått se liksom så himla mycket av två världar, liksom både det här att se hur lokalbefolkningen bor och allt liksom det livet, sen också få bo på en resortö, ja, you name it. Och Adventure har så himla mycket olika destinationer, så att du går in på deras hemsida och kolla, så har de liksom alla möjligheter. De har även kombinationsresor om du vill åka till flera olika länder. Jag har en kompis som skrev och frågade liksom, är det perfekt, för att det är ju... Jag vill ju utomlands. Och såklart så dog min kamera, så jag får fortsätta här. Men i alla fall, jag fick fråga från en kompis som liksom frågade om det var värt att åka, för att hon var själv sugen på att åka på en resa, men visste liksom inte själv hur hon skulle styra upp resan.
Vilket är ett perfekt tillfälle att åka med Adventure, för att det är liksom ett paket där det ingår redan grejer, det är uppstyrt, allting. Du behöver liksom inte tänka på någonting, utan du betalar det du ska göra. Och så följer du bara med på resan, och mat ingår, utflykter, you name it. Så det var perfekt, för hon undrade om just safari, för de har också safari och sånt i olika länder. Att liksom, hon visste liksom inte själv hur hon skulle göra det på egen hand, så då är det perfekt att åka med Adventure. Så får man också vänner för livet, förhoppningsvis. Så i alla fall, tack snälla också för att ni har följt med på den här resan. Och tack till Adventure och Felicia. Wow, alltså jag får nypa mig själv i armen. Jag har varit på Maldiverna. Maldiverna, som har varit mitt drömresmål så långt tillbaka jag kan minnas. Jag har varit där. Wow, amazing. Ah ja, tack allesammans för att ni kollade på den här videon. Vi hörs när vi hörs. Glöm inte att följa mig på sociala medier. Instagram Josefinas, Josefina Olssons på Snapchat. Med S på slutet. Vi hörs när vi hörs. Puss, kram!